Tror jag. Då ska vi gå och hoppa i en tippen. Här brukar man ju se jättekola fiskar. Var hittar ni på? Ja, visst. Det är fast. Nej, gör det. Nej, jag får en känsla också. Tyvärr så tror jag inte att det blir något museum idag för att det regnar och vi är inte de enda som vill gå på museum när det regnar. Jag hade ju landat i en rörelse som kameran jag hade. Vi är i Antibes och hoppar lite och tittar runt. Kingen. Det är jag och Kinga. Franka. Nej, mamma hade det. Och den heter Eevee. Men i Pokémon då stavas det ju E-V-V-E. Och på, eller på den här stavas det E-V-I-E. Så det är inte lika som E-V-V-E och E-V-I-E. Men det var kul att få, den får träffa din kompis där, mandarin. Ja. Jag vet inte. Vilken fick du? Det är en kille. Är en kille? Ja. Se, hur vet du det? Aha. Vi har ingen aning om vart vi ska, vi bara vandrar runt här i en tid.
Vi får se vart vi hamnar till slut. Ja. Okej. Ja, och så blir vi kända, Hugo. Men ingen vet hur vi ser ut. Och så blir det lite grejer om det här. Järgen. Vi vet vilka det är. Jag har dem på bild. Stop recording! Hey! Stop recording! Stop! Det bara går. Ja, det är bara går. Går. På restaurangen äter jättegod mat med underbart sällskap. Vi har så bra. Vi har så bra. Vi äter inte. Vi väntar faktiskt på maten. Vi bara äter vi inte? Vi äter ju före. Ja, före. Säg till när du har tagit första. Det här är inte sent. Nu filmar vi en video här på kanalen YouTube. Nu är det YouTube-kanal inspelning. Är det klart? Ja. Så. Nu börjar det om. Vad? Det är så enformigt, det är ingen sallad, ingenting. Nej. Ingen. Tusen år sedan. Emil. Thank you.